Johan Bostad. Ja, god kväll, detta är huvudsakerna i denna sändningen. Torpedon Jan Kvalen skutt i ryggen i sitt eget hem i Oslo i kväll. TV2 vill behålla Halvard Flatland, selv om programledaren reklamerade för aktier han själv fick till spotpris. Torpedon Jan Kvalen blev nå i kväll skutt i ryggen på Lindeberg i Oslo. Kvalen har länge varit en markant skikkelse i Oslos kriminella miljö och polisen letar nu efter tre män efter skytteepisoden. I detta huset på Lindeberg i Oslo skedde nok ett uppgör i ett av landets hårdaste miljöer nå i kväll. Den kände penginkrävaren Jan Kvalen blev skutt i ryggen efter att ha blivit angrepet av flera män. Det har varit en överenskommelse inne i en bolig här uppe i Kløfteragen, hvor en skadad person som har kört Ullevål. Type skade är för tidigt att säga nå. Vi har företagit sök i området efter gärningsmän. Vi vet inte hur många det är eller och har avslutat det nå. Så området är öppet för beboere igen. Kval blev rikskänt då han i fjol höst stod fram på rikets tillstånd här på TV2. I flera år har han varit en markant och fryktad skikkelse i det kriminella miljö i huvudstaden. Etter det TV2 kjenner til, skal ikke Kval ha blitt livstruende skadet i kveld. Også for en måned siden ble Kval angrepet utenfor huset sitt. Denne gangen ble han banket og fraktet til Ullevål med omfattende slagskader. I kveld bar det til Ullevål igjen. Denne gangen ble sykebil eskortert av bevepnet politi.